Hej! I den här filmen ska vi studera kläder och färger. Häng med! En jacka. En röd jacka. Byxor. Ett par svarta byxor. Skor. Ett par skor. En keps. En svart keps. En blus. En blommig blus. Tröja. En grå tröja. En skjorta. En blå skjorta. En randig skjorta. Randig. En randig blå skjorta. En t-shirt. En rosa t-shirt. En kjol. En blommig kjol. En klänning. En grön klänning. BH. BH. Trosor. Trosor. Kalsonger. Kalsonger. En kofta. En lila kofta. Hej svenska.se. Hej svenska 1, 2, 3 och 4. Hej svenska 1. Här finns kläder och färger. En kavaj. En mörkblå kavaj. En halsduk. En grön halsduk. En grön halsduk. En mössa. En vit mössa. Ett par stövlar. Ett par svarta stövlar. Vad har jag på mig? Titta! Skriv i kommentarer. Tack så mycket för att du har tittat. Vi ses i nästa video. Hej då!